Okej, hejsan igen. Här var Svenna Serb. Jag ska egentligen inte presentera mig så mycket, för det har jag gjort redan. Men jag kommer i alla fall ifrån Serbia och jag har bott jättelänge i Sverige. Okej. Nu, jag vill börja med att jag vill säga en sån där rättning, du vet. Jag har blivit rättad. Och det jag har blivit av en kompis som är en sån där, ni vet, vän av ordning. Hon har berättat för mig att jag har sagt fel i min första YouTube-klipp. Då jag sa att jag har börjat blogga. Nu, det heter inte blogga när man är på YouTube. Hon berättade för mig. Hon sa till mig: du öppnar en YouTube-konto och sen du kan vlogga. Det heter vlogga, inte blogga. Okej då, jag sa till henne. Okej då, jag ska rätta den. Så nu vet alla att jag inte bloggar, jag vloggar. Fattar du? Jättebra. Hallå, hej.